soffan också. Avplockad. Spegeln skulle behöva lite puts tydligen, men det får bli en annan gång, för nu blir det paus, vilopaus och vi ska se, klockan är nu 20 före 2, så i en 20 minuter ska jag försöka ligga här på soffan och varken röra i telefonen eller göra något annat utan bara vara. På kvällen så besökte vi stan snabbt med dottern för att hitta något födelsedagspresent att ge till kvällens kalas som vi skulle vidare på. Ut och testa skidkonditionen här. Väldigt kort tid, jag vet inte hur kort jag har varit, men i alla fall kort. Men vi ska se vad kroppen säger om det efter det här. Så blev det söndag förmiddag och det var så vackert väder så vi beslöt oss att trotsa halkan och besöka pulkabacken som finns här nära. Och till vår förvåning så var det helt tomt i den stora backen när vi kom dit. Min puls gick igång så hela kroppen blev allt snurrig och tung. Så jag sitta här på snön. Borde alltid ha med mig en stol, så hade jag här. Typ överallt vart vi har varit senaste året, men nu har det ändå gått rätt bra att stå senaste gångerna, så det här tog mig lite. Alltså jag gick hit så jag vet inte om det var orsaken eller sen bara förmiddagarna är lite tydligen svåra. Min kropp vill inte riktigt orka röra sig på förmiddagen. Jag måste nog stiga upp för nu får jag snart några andra problem. Jag sitter på kall snö. Här är packandet och ställandet, tvättandet i full gång inför vår sportlovsresa. Nu står jag och väntar att en jacka ska bli färdig så att jag får sen lägga den i torktumlaren. Och istället för att stå där kom jag på att jag kan ju ligga ner och vila, för nu alla vilminuter som jag får tror jag att jag behöver. Även om jag har försökt packa väldigt lugnt och inte stressa alls. Men en resa är alltid en resa och det lönar sig jag har förberett mig på att nästa vecka så kommer att fara helt i återhämtning, så försöker att inte ha så mycket program där. Sista förberedelserna är igång och dottern och min mamma bakade en banankaka som vi hade att ta med oss på resan. Så gick vi ännu snabbt på en väldigt hal promenad och sen packade vi iväg allting och starta vår sportlovsresa. Dag 2. Det är redan eftermiddag. Igår när vi kom fram så var det ingenting annat som gällde för mig än att bara vila och sen orkar jag ändå fara med till spat.
på kvällen. Och nu går jag för en liten promenad när de andra får skidor. Här är det säkert fint på sommaren. Men sällan jag hade velat fara och skida så mycket som nu. Ofta brukar jag något så när klara av och inte bli för bitter när det kommer till saker jag inte kan göra. Men nu stann ett liv, hur man nu säger det. Men nu kändes det verkligen som att varför kan inte jag få vara frisk så att jag skulle kunna fara skida med resten av min familj. Så som andra mammor kan fara. Men jag litar starkt på att den dagen ännu kommer. Och då ska jag förstå att njuta av det extra mycket. Och försöka att tänka att jag åtminstone kan vara här. Och att vi kan vara iväg på en sån här sportlovsresa. Alla kan inte heller. Och även i mitt fall så såg det väldigt oklart ut ännu natten innan vi skulle fara. Jag mådde jättedåligt. Jag hade hemskt tinnitus i halva huvudet och öronen helt i lås. Verkligen obehagligt, aldrig haft sånt innan. Men hit kom vi. Nu kan jag till och med vara ute och gå. Så lycklig ska jag vara för det. Det var riktigt på gränsen till för. Alltså det var ingen lång promenad jag tog, men nog jag tror jag har så spända muskler så det ännu förvärrar min lite sån där konstig huvud. Eller sån här, hjärntrötthetskänsla helt enkelt. Som inte riktigt huvudvärk, men det är ändå någon sån där, man märker att man orkar inte riktigt. Jag tänkte jag behöver lite röra på mig ändå. Ska vi se att om jag ändå orkar fara till spat ikväll eller ej, men vi ska se. Vi har alltså bokat ett sånt här tutustumisloma. Hur svårt kan det vara att säga? Tutustumisloma som det heter på finska. Och då får man lite billigare, vilket funkar för oss eftersom vi inte har helt, eller på grund av att jag är sjukskriven så har min ekonomi sjunkit, eller mina inkomster sjunkit enormt. Så då passar det med lite billigare semester. Hur som helst, så till det hörde då att man får på sån här träff med försäljare som försöker sälja det här Holiday Club eller att om man skulle köpa något sånt här. Så där var jag tvungen att sitta, tur tog det inte hela 2 timmar den här gången, men ändå så jag märker att det blev jag ju nog trött av i hjärnan då man skulle sitta och vara social. Så innan det så vilade jag typ hela dagen från frukosten och sen nu ska jag vila lite så länge hotellrummet är tomt. Och sen när de kommer från skidandet så ska vi fara köpa pizza. Och det som är bra här är att man kan äta ju på rummet, man kan hämta den där pizzan. Så behöver man inte fara med massa människor och bli belastad av det. För på spat, igår åtminstone, så det krylla av människor och i morse på morgonmålet så var det exakt likadant.
Det är det värsta jag varit med om någonsin. Aldrig varit så där mycket folk på någon frukost någonstans. Så vad heter det? Det tycker jag är skönt nu att man kan då äta här på rummet den där pizzan sen att vi tar takeaway. Så sådan ser programmet ut för resten av den här dagen och imorgon ska vi se om vi ska fara i slalombacken. Nu ska jag försöka åka slalom för första gången på många år, men framförallt första gången sedan long covid. Får se hur det går. Så var vi hemma igen. Jag är på min hemmapromenad. Behöver lite sträcka på benen och korsryggen framförallt efter bilresan hem. Det var en riktigt bra semester. Hade kanske tänkt vi skulle ha gjort lite mera, men mitt mående så godkände inte sånt den här gången. Alltså att göra mer, men jag är överlycklig över den här min korta slalomåkning och sen har vi åtminstone har jag vila mycket och vad heter det? Det känns att jag har återhämtat mig från början av veckan då det mående var riktigt dåligt. Det var allt för den här sportlovsvloggen. Tack att du har orkat titta. Och om du gillar videon, tryck på gilla-knappen och följ kanalen så får du meddelande sen när nästa video ser dagsljuset. Ha det bra och så ses vi i nästa video. Hejdå!